Jag har tre stycken separata ljudfiler. De är inspelade med varsin ljudinspelare. De har spelat in samma händelse, alla tre. Det är bara det att de har inte startats riktigt samtidigt och de har inte stängts av riktigt samtidigt. Därför tar jag in de här tre filerna så att de bildar varsitt spår i Audacity. Och för att vi ska kunna se lite bättre så tar jag visa, spårstorlek anpassat till höjd. Så ser man alla spår här samtidigt. Och här ser man att de skiljer sig åt. Den här verkar vara väldigt låg i volymen och det beror på att den hade jag längst bort i lokalen och de här var lite närmare ljudkällan. Men på slutet så klappar jag händerna en gång. Det kan man även göra i början, det spelar inte så stor roll var, men att man gör det någon gång för då får man en så kallad spike i ljudet. Och den går hela vägen upp och hela vägen ner oftast. Och då ser jag att jag behöver synka de här mot den här spiken så att den ligger precis under varandra hela vägen. Förresten, ni ser att det är två kanaler i varje spår och det är för att det här är inspelat i stereo. Så det är vänster och höger kanal och sen så är det varje ljudinspelare här. En, två, tre. Då tar jag tidsförskjutningsverktyget och så skjuter jag bort de andra tre så att den här så kallade spiken kommer under vartannat. Sen så tar jag markeringsverktyget för jag vill vara lite noggrann så här för det är blir ganska grovt när man gör det så. Så att jag vill zooma in endast den här delen så jag markerar genom att ta markeringsverktyget och markera en liten bit precis runt där. Och sen trycker jag den här knappen som gör att jag zoomar in det jag markerat precis. Och då ser vi att förskjutningen är inte speciellt bra. Utan jag behöver förskjuta det ytterligare om jag vill ha det lite mer perfekt. Och då är det så att man lägger det i framkant här på vänster sida så att det blir så rakt som möjligt där. För det är där ljudet börjar. Så, nu kommer man märka stor skillnad. För att zooma ut igen så kan jag trycka på den knappen. Så ser jag hela projektet. Sen är det så att jag vill behålla vissa delar, stänga ner ljudet på andra delar. Här ser jag att jag skulle vilja ha denna början. Sen vill jag fortsätta här uppe. Men så ser jag att slutet blir bäst med den här ljudinspelaren. Och jag har också kollat så att det är så. Och då i det här fallet så då tar jag markeringsverktyget. Och sen var det så att jag vill behålla den här biten. Eftersom jag bara vill behålla detta och ta bort allt det andra så kan jag tysta allting utanför. Då är det den här markeringen, beskär ljud utanför markering. Så när jag klickar på den så behåller jag bara ljudet precis där jag har markerat. Den andra, där tar man bort markeringen. Sen ser jag att jag ska ta bort de här bitarna. Den vill jag inte ha kvar. Så då trycker jag tyst på den. Och här nere, jag vill inte ha kvar den biten heller. Då trycker jag tyst på den. Så, då har vi fixat slutet. Sen hade vi mittenbiten. Jag ville behålla denna biten hela vägen. Det innebär att jag vill ta bort den här. Då markerar jag den biten. Ni ser att det blir en gul linje när jag kommer nära någonting som jag beskurit innan. Så då markerar jag den och sen så är ju jag vill ta bort det som är inom markeringen. Så. Och sen så vill jag ju då också ta bort den här början. Då ställer jag mig här. Markerar där. Och så tar jag bort det inom markeringen. Så, det innebär att ljudet kommer att börja här. Sen kommer det ju vara detta spåret som spelar. Och till allra sist så är det mittenspåret som spelar den sista biten. Nu kan jag ta bort början. Jag ser precis att här vet jag att jag inte ska ha med början. Och då gör jag så att jag markerar och går över alla spår. Så att du ser, det blir en markering över alla spår ända hit här. Och istället för att bara trycka tyst på den så vill jag ju att filen ska börja här. Här ska ljudfilen börja då. Och då tar jag och trycker på delete istället på tangentbordet. Så.
då försvann allting. Ni ser också att alla spår hoppade till vänster lite grann. Likadant kan jag göra så här på slutet och då börjar jag på ena sidan och går neråt även över hela spåren och markera. Här är slutet på den som är längst. Så nu har jag markerat härifrån och hit på alla tre spår och då kan jag också trycka delete för att ta bort detta. Så nu har jag snyggat till början och slutet var den ska börja och var den ska sluta. Och det innebär att jag kan spara mitt projekt. Spara projekt som. Och då varnar den för att tänk på att den inte sparar själva ljudet här nu som du har skapat. Utan den sparar själva projektet där du har klippt och valt. Så att det innebär att om du öppnar projektet igen så måste du ha kvar originalfilerna där de ligger. De här alltså. Jag sparar det. Jag skriver bara test. Så. Men nu vill jag också skapa en ljudfil. En ljudfil av de här tre spåren. Och då tar jag arkiv, exportera och jag kan välja wavefil. Det innebär att den blir okomprimerad och väldigt stor. Det tar mycket minne. Den kan man ju se vilken typ av fil som man behöver kunna använda. Eller så gör du båda två. MP3 och wave. Jag väljer MP3. Det blir lite mindre fil och jag behöver inte ha något speciellt. Och jag vill behålla den i stereo. Så jag väljer här stereo och sen så sparar vi den. Och sen står det här som en liten varning att dina olika spår kommer att mixas ner till en enda fil. Ja men det vill jag ju. Då trycker jag OK. Så kan jag också tagga min MP3-fil med mitt namn och så vidare. Men jag trycker OK, jag struntar i det. Och nu skapas det en ny fil. Om jag nu stänger de andra här, kryssar på dem och sen tar jag in min nya fil. Så ser jag att den hör ihop som en fil med de bitar jag hade valt.